Då ska jag lösa den här uppgiften. Här har jag 10 på x är lika med 500. Så då måste jag ta och logaritmera. Och jag får då att x är lika med logaritmen på 500. Skulle jag svara exakt så är det här mitt svar. Men nu så tänker jag svara med ett närmevärde. Då trycker jag logaritmen och det är log-knappen. Och så skriver jag 500. Och nu frågar jag hur många decimaler vi ska skriva. Ska vi ha två decimaler, tre decimaler, fyra, fem eller liknande? Om vi väljer två decimaler så får vi skriva det här som ungefär 2,70.